God morgon kompisar. Jag hör lite knorrande ljud här inne ifrån sovrummet. Hej. Ska vi fånga dagen nu? Va? Mm. Och vet du vad? Du fyller 2 veckor idag. 2 veckor gammal. Jag sover ju med henne i sängen så här. Hon vill inte sova i ett näst bredvid mig. Och jag har inte hjärta till att inte låta henne vara nära mig om hon vill det. Så att vi ligger och skedar. Får ligga och snusa på den här hela natten. Men nu ska vi gå upp. Vi ska byta din lilla blöja. Och sen så ska jag äta frukost. Och sen tänkte jag att vi ska gå ut på en promenad. För alltså kolla. Man ser där borta att solen bara lyser på väggen. Så att jag tänkte att vi måste gå ut på en promenad. För att jag är ganska taggad på att de här mammakilorna ska försvinna. Jag ska visa er i spegeln. Ja, ni vet hur jag såg ut. Jag har ju visat magen, värsta kulan. Det här är alltså jag nu. Det här då, ser ut. Jag har kvar den här randen här. Och ni ser att jag är liksom, alltså jag gick upp i fett också. Och det märker man ju typ här bak på ryggen. Det här är ju liksom inte uttöjd hud på mig. Utan det här som man kan greppa tag i. Och jag ser ju på mina armar och så här också. Det är ju liksom så här som, ja men det är ju fett som jag åt upp mig. Men alltså min mage är så mjuk. Bara för att huden har ju varit så här uttöjd. Och alltså, åh det, alltså jag tycker den är mysig. Ah, ja. Men så här ser jag i alla fall ut nu. Och det är ju inte i närheten av vad jag såg ut innan såklart. Men som sagt, man har liksom varit gravid. Men jag vet inte om, alltså det här är ju sånt som jag vill ha bort. Sen är ju mina höft, alltså det här partiet är ju som sagt breddat. Och det tror jag faktiskt inte går tillbaka någon gång faktiskt. Jag tror att folk har sagt det, att det här liksom, man blir så här bred. Men det här, sånt här kan jag ju liksom, det ska ju bort, så att säga. Men nu hämtar vi upp den här lilla Stella-bebisen och så ska vi byta hennes blöja och fixa lite. Ja, jag kommer. Så får hon ligga där nere på golvet på en liten handduk och lufttorka lilla rumpisen. Jag är faktiskt, alltså inte dålig på att låta henne så här lufttorka. Men det som är ju att de kissar och bajsar typ hela tiden. Och det blir ju väldigt instängt i blöjan. Men då blir det så här som automatiskt att så fort man har tagit av en blöja så bara, oj, nu måste man snabbt på med ny. För att så många gånger hon har bajsat och kissat ner den här. Bara mellantiden att jag har torkat klart henne och sträcker mig efter en ny blöja, då bara... Men nu hade hon legat med den där blöjan, antar jag, i någon timme eftersom vi har sovit. Så nu får hon ligga där och så bara lägga en mysig filt över henne på överkroppen så här. Så får hon ligga där och lufttorka lilla rumpisen, vädra lite. Så ska jag ta fram lite kläder till henne. Men frågan är, ska vi köpa på vitt idag istället sen? Så jag tänker, den här ser ju som att hon kommer växa ut relativt snabbt. För den var jätteliten. Så ska vi köra den sen då. Den kanske är för liten redan. Och så tar vi ett par byxor. Och då kan vi väl kanske ta de här. Har ju knappt använt. De smutsrosa byxorna. Och sen bara kanske ett par vita strumpor. Perfekt. Hon får ligga där ett litet tag till och lufta. Så då kan jag fixa ordning min frukost så länge.
Kolla så fin du blev. En grej med henne bara, det var att hon har jättelånga fötter, hörni, så vet ni. Tips, det är att när ni köper såna här pyjamasar med fot, gör inte det i storlek 50. För att de här två och de här minsta strumporna som man köper, de här var jag tvungen att lägga undan direkt. Och de här kunde inte hon ha från första början, för den här foten är alldeles för liten. För hon hade jättelånga fötter. Hon kan ha, jag provade en storlek 56, hon har fortfarande storlek 50 på allting. Jag provade en storlek 56 med fot, och de fötterna passar, men då är benen för långa istället. Hon har inte riktigt storlek 56 än. Nu ska jag fixa klart min frukost. Det är så gulligt med lilla rosetten där också. Nu har jag ätit upp min frukost, hon får ligga där i nästet, och så ska jag förbereda vagnen. Jag har ju en Emma Junga NXT90. Och i den så har ju jag, som sagt, jag har hennes lilla snuttis där, fast den bryr hon sig inte om just nu. Hon vet inte ens att den är där, men det känns bra, jag vet. Så har jag den här åkpåsen, en liten kudde, och sen så får hon hoppa i den här lilla söta teddydräkten och den här vita tjocka mössan. Jag tror att det blåser rätt mycket ute. Eller? Är det kallt? Jag måste känna efter. Åh, fy fan, kallt. Alltså jag måste verkligen bara säga det, att fy fan vad skönt det är att komma ut och gå när det är fint väder. Jag fick ingen sån här baby blues, tror jag. Alltså jag känner mig inte deprimerad och så, men däremot så fick jag den här typ gråtiga perioden. Att från dag 3 efter hon kom ut till typ, ja men så för bara några dagar sedan, hon är ju 2 veckor gammal idag. Så hade jag så, alltså jag grät för typ allt. Satt i soffan typ grina, men nu när jag kan börja gå utan att ha ont, och att det är så här fint väder, och att jag verkligen kan komma ut och så här röra på mig, det har förändrat jättemycket. Och alltså jag mår så mycket bättre nu. Alltså bara att röra på sig, det tror jag jättemycket. Inte bara sitta hemma i en soffa liksom. Fy fan, så jävla skönt. Det är nu några timmar senare. Jag har typ ätit mat. Det är typ det jag har gjort. Jag har på Gli i bakgrunden. Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den serien. Alltså, om jag säger så här, jag har inte följt den någonting nästan. Jag har liksom haft den på i bakgrunden, och även fast jag missat typ 3 avsnitt eller episoder eller vad man säger, så kan jag fortfarande hoppa in och typ hänga med vad som händer. Det är en sån typ av serie, så den är nice att ha i bakgrunden, men jag vet inte om jag skulle rekommendera den till någon, förmodligen inte. Det är ju typ fortfarande ljust, eller inte ljust, men alltså det är ju inte becksvart, alltså mörkt, mörkt, mörkt. Och klockan är ändå 16:21. Alltså det är ju, fy fan vilken skillnad. Alltså klockan är 4:20 och det är, alltså nu skymmer det ju. Men alltså, fy fan vilken pepp. Och här ligger hon och sover och har det jättegöttigt. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, hörni. Jag funderar på om jag kanske bara ska fixa nya matlådor. Alltså laga lite mat till imorgon, så att det är klart. Imorgon förresten så ska jag återbesök hos BVC. Och då ska hon faktiskt vägas. Och det är det som är lite så här roligt, för att, eller inte roligt, men det som jag missade, det är ju att hon föddes ju den 20:e, vi fick åka hem ifrån BB den 21:a. Sen var jag på återbesök den 23:e på Karolinska, för att då tog de blodprov, kolla hörseln, och då vägde de henne och så. Sen skulle man ju egentligen boka ett hembesök av BVC typ någon dag efter det där första återbesöket, för att kolla så att de, alltså deras vikt, så att de går upp i vikt och så som de ska. Det har jag helt glömt bort. Men jag har inte varit orolig, för att hon äter jättemycket och hon bajsar och kissar hela tiden. Så jag är ju säker på att hon får i sig, alltså förstår ni? Det är liksom så här, hon får ju i sig tillräckligt, alltså så. Och jag känner, alltså hon har ju fått en lite mer så här, typ dubbelhak och så. Så jag vet ju att hon får i sig, jag är inte orolig. Och jag tror att det är därför jag så här typ glömt bort det helt. Jag bara, men just det, jag måste ju typ ringa BVC, för de, man ska ju på så här återbesök. Så jag bara ringde dit idag och bara, hej. Så hon bara, oj, om 2 veckor och du har inte haft något
ni har inte vägt henne något mer? Jag bara nej. Så att jag ska dit imorgon faktiskt. Så att hörni, vet ni, jag tänker så här att jag avslutar den här vloggen här och sen så snappar jag upp er imorgon igen. Så får vi se hur det gick på mitt BVC-besök. Men vi säger så då, så ses vi imorgon. Säg hej då. Bye. Oj, vad hände där? Jag har startat dagen. Alltså klockan är ju typ, alltså ingen får döma mig nu känner jag. Men jag ligger ju kvar i sängen till klockan är närmare 11. Men det är ju jag för att jag är ju vaken hela natten. Och vad fan, alltså hörni, vet ni, jag har ingenting att gå upp till. Let's face it, jag har ingenting att gå upp till. Sen gillar inte jag, jag gillar faktiskt inte den här, hela den här grejen att man sover bort halva dagen. Men alltså hon vaknar ju varannan timme eller någonting så här. Och idag, alltså, eller i morse låg hon vaken mellan 4:30. Då låg hon bara och snackade lite så här och sparkade med benen. Så jag ligger där och bara, men älskling, du tuttar ju nyss, vill du tutta mer? Vi ska ju till BVC snart, om en timme ska vi gå till bussen. Så nu måste jag få äta min frukost. Så nu är faktiskt klockan 10:50. Så nu ska jag försöka få i mig mina mackor och mitt kaffe. Och sen så ska jag bara torrschampo lite och lite mascara och concealer kanske. Och sen så ska vi åka till BVC. Spännande att se hur mycket hon väger. Men hallå, flera timmar senare igen, även dag två. Nu är det på kvällskvisten och som sagt, sist ni såg röken av mig så var ju vi på väg till BVC. Och hon är nu 54 centimeter lång. Hon har alltså vuxit 2 centimeter på 2 veckor. Och det är ungefär, alltså de växer ju typ i samma takt som de växer i magen. För där växer de ju typ 1 centimeter i veckan. Och hon hade gått upp, vadå, typ 300 gram. Eller nej, vänta, vad blir det? Hon vägde 3999, så ja, 4 kilo. Så hon går upp jättebra. Och ja, växer som hon ska. Hennes huvudomfång också hade ökat med 2 centimeter. Så att allting såg hur bra ut som helst. Och nu ligger hon här och sover. Som vanligt. Ja. Jag har startat en maskin och städat lite sen jag kom hem. Diskat lite. Och jag köpte en sån här Snapple. För det är på vägen hem. För jag handlade lite på ICA. Och alltså, visste ni... Nu kanske alla bara, varför berättar du ens det här? För att alla vet det här. Men det kanske finns någon som inte vet. Att här, i alla Snapples, så är det text i locket. Visste ni det? Så i min här står det, real fact, nummer 733. All scorpions glow. Det visste jag inte. Tydligen då, så skiner alla skorpioner. Jag köpte den här persika, vad heter det, persika te typ. För att alltså, iste, persika iste. Det är fan det bästa jag vet utomlands. Det är så fruktansvärt gott. Just det, vet ni vad jag också kan berätta? Vet ni sjukaste? Jag vägde mig nu hos barnmorskan på samma våg som jag har vägt mig. Alltså, under hela tiden liksom som jag har varit där. Jag gick ju upp 18 kilo sammanlagt. Jag vägde in mig på 64 kilo. Och
precis innan hon kom så vägde jag 82. Så jag gick upp 18 kilo. Vet ni hur mycket jag vägde idag? Idag är det 2 veckor, eller 15 dagar sedan som hon föddes. Vet ni hur mycket jag vägde? Jag vägde 69. Fattar ni? Det är alltså 13 kilo som bara så här, puff, borta på 2 veckor. Då är jag så här, hur mycket vätska hade man inte i kroppen? Jag undrar. Men hörni, jag avslutar den här vloggen här då. Så ses vi i min nästa video helt enkelt. Bye!